en efterfrågad video som alla har tjatat om angående min bröstoperation. Det låter jättekonstigt och jag trodde helt ärligt inte riktigt att jag skulle prata om detta. Jag gjorde ju ett blogginlägg om det, eller egentligen inte helt när jag svarade på en fråga, just för att efter min operation så var det många som märkte det och antog det, och då svarade jag bara på en fråga. Men jag tänkte berätta lite om det, just för att så många har frågat. Jag har ju hållit det hemligt för väldigt många, och ja, ni är bra på att lista ut det mesta. Och eftersom att jag redan har svarat på det när jag bloggade, så kan jag lika väl göra en video om det. Vi får se hur lång den här videon blir, för det ska inte vara en video där det handlar om mina bröst eller min operation. För det tycker inte jag är så viktigt, men som sagt, min DM har varit full och jag tycker ändå inte att det är ett ämne som man ska skambelägga eller tycka att det är konstigt. För det tycker inte jag, och det vet jag att många av er inte heller tycker, och det tycker jag är väldigt bra, för då pratar vi samma språk. Så vi kör igång. Jag tänker att jag delar upp den här videon lite i etapper, men jag tänker börja med lite varför jag kom i tankarna med att göra en bröstoperation. Och det är så att jag har alltid haft väldigt små bröst. Och det är ingenting jag egentligen har skämts över eller har tyckt varit jobbigt. Så det grundas inte jättemycket i det, utan... och jag har alltid varit i positionen att jag har varit väldigt stolt över mina bröst och varit väldigt så... Ja men liksom... haft ganska bra självförtroende i det. Men det har väl egentligen varit att jag i äldre ålder har inte varit 100% nöjd, haft åldern inne. Och jag är lite så som person att om man vill göra någonting så gör man det. Om man kan och man har förutsättningarna så gör du det om du vill det. Jag förespråkar inte riktigt det här att man ska tänka och känna utifrån vad man tror att alla andra ska tycka. Utan jag är helt tvärtom att om du vill göra någonting så gör du det och skiter i vad alla andra tycker. För det här med bröstoperation, det finns ju olika åsikter om det. Och jag är väl lite så att jag vill absolut inte förespråka folk eller ungdomar, men myndiga, att göra det. För jag tycker att det är en ganska stor grej, så att man måste vara helt säker på vad man gör. Så därför var jag också väldigt hemlig i när jag dels valde att göra min bröstoperation och gjorde den, och under tiden när jag var klar. Jag sa det inte till någon, jag delar liksom inte ut, alltså vi måste ju prata om det här med influencers och folk som delar ut så här rabattkoder och gör reklam. Det kan jag tycka är väldigt patetiskt, för att då förespråkar man folk att göra någonting och man får rabatt för någonting som är ganska stort att göra. Utan jag betalade allting själv, jag sparade ihop faktiskt väldigt mycket pengar, och jag skulle liksom aldrig... Ja, men uppmana någon till att göra det. Däremot om någon frågar mig så tar jag inte illa vid, och jag svarar gärna och jag hjälper gärna till, för jag själv har gått igenom det och jag själv har valt det. Men jag skulle liksom aldrig... Nej, men inte som en sån stor profil så skulle jag inte göra det. Helt enkelt. Så det tycker jag är ganska fel med människor som gör det. Jag kommer inte ta upp i vilken... hur många CS, alltså hur mycket inlägg jag har lagt i, utan jag kommer mer bara berätta om händelsen. Och om man vill undra eller fråga så får man skriva till mig direkt. Men jag tycker liksom att det är min privata sak och det är någonting som jag har... Alltså, alldeles är olika ut, det får man liksom prova ut. Men nu går vi till... nu går vi vidare. Men sen tycker väl inte jag egentligen att man ska behöva förklara sig varför man gör det. Jag tror bara att jag har alltid tyckt att det är väldigt snyggt med relativt stora bröst. Mycket av mina kompisar har haft byst och jag har liksom tittat mycket på det och tyckt att det hade passat mig. Men för det tycker inte jag att människor som har små bröst, eller när jag ser på bilder på mig innan, så tycker jag att det klär mig fett bra. Och jag tycker det är jäkligt snyggt med små bröst. Så det har ingenting med det att göra, det har mer bara att jag tänkt på detta ett tag och jag tyckte att det var lite jobbigt att gå i bikini när ingenting passade och liksom så här. Så då kände jag att om jag kan göra det så gör jag det helt enkelt. Så det grundade sig egentligen det, att jag ville göra det och jag gjorde det. Yes, men då går vi vidare till... hur jag gick vidare då, efter att jag hade bestämt mig. Jag bokade en konsultation. Och det var i Malmö, på den kliniken som jag hade valt. Och jag... ja, men man, där går man liksom igenom. Man får ju klara sig och de får måla upp. Och liksom, de mäter och hej och hå. Så får du prova lite olika BOs. Och så får du prova olika inlägg. Vad du vill ha. Och jag kan säga att jag valde Motiva implantat. För det är de jag har hört bäst om. Och det är de nya liksom. Men jag kommer som sagt inte säga vilka storlek jag har. Men ja, men så gör du det och så tar du en bild i en sån apparat så att du ser väldigt tydligt hur det kommer se ut liksom. Och vi kom överens vad jag skulle ha för storlek, och han var väldigt tydlig med att, alltså jag hade väldigt små bröst så jag kunde liksom inte välja hur som helst, utan det var två storlekar som han sa
det här kan jag göra på dig. Liksom, om du inte kan acceptera det så får du gå till en annan. Så det tycker jag var väldigt bra. Men jag ville såklart ha det största som gick. Fast på ett naturligt sätt. Och jag var väldigt tydlig med att jag ville ha droppformare. Och jag ville ha det så naturligt som möjligt som bara gick an. Liksom. Så att jag tycker jag var väldigt nöjd med han som jag hade. Och det var en man som hade jobbat i det yrket i flera år. Så det känns väldigt tryggt. Ja, och sen så fick jag... Jag gav önskemål om vilket datum. Och det var ju då 6 augusti. För det var det min planering som hade passat bäst. Jag skrev kontrakt och bestämde mig och gick hem och var förhoppningsfylld och ja, men glad. Jag var faktiskt glad. Det var ju någonting jag ville helt enkelt. Operationsdagen 6 augusti. Jag hade precis tävlat klart och var redo. Jag fick en morgontid 7 på morgonen, vilket jag tyckte var väldigt skönt. Allting gick väldigt snabbt när du kom in där. Jag var redan inskriven så jag fick bara byta om till morgonrock och tofflor. Lägga in en bild här. Sen lägger jag till en till bild. Då fick jag nål och några tabletter. Så gick det kanske 10 minuter, så tog de din telefon och dina värdesaker och så åkte du in till operationsavdelningen. Och så det gick väldigt, väldigt snabbt, men det var skönt. Man slapp inte, man tänkte liksom inte så mycket och det var liksom, jag var väldigt nöjd med det. Du vaknar, känner dig groggy såklart, trött, inte så här, alltså. Jag vet inte vad jag är. Absolut inte så, men du var bara trött. Sen känner du dig överkörd över den här delen. Det gör inte ont, men det är en speciell känsla. Man kan liksom inte förklara hur det känns, men du är liksom bara, ja, du känner dig svag helt enkelt. Men ja, hon kommer, sköterskan, och frågar vilken biostorlek jag har och jag är så här, jag är ju väldigt borta, så jag bara, jag har inte behövt någon innan, svarar jag då. Typ. Så hon ger mig en som vi tar på tillsammans. Och hon ber mig typ att åka hem. Så jag tar på mina grejer, möter mamma precis utanför, hoppar in i bilen. Och sen har jag somnat hela vägen hem. Så att jag var väldigt trött och väldigt påverkad av mina mediciner liksom. Sen när jag kommer hem så går jag trappan upp, dricker glas vatten och somnar i kvällen. Så att jag var väldigt, väldigt trött. Och de människorna som visste om detta, det var liksom min familj, Ola visste såklart om det. Jag tror en av mina bästa, ja, Isabelle visste också om det, så det var bara dem. Så jag valde liksom, jag ville liksom inte prata om det, jag ville inte skriva om det, jag ville inte att någon skulle veta. Men till slut så, folk som har sett för mycket och det är klart det blev väl lite skillnad, så folk undrade väl. Och som sagt, jag var inte den som ville neka eller liksom, ja. Jag gillar inte att behöva dölja saker, men jag hade väl önskat att jag inte behövde ta upp det ens. Men som sagt, det är ju många som följer mig och många som ser skillnad och ja. Sen, jag mådde liksom väldigt bra. Jag mådde liksom väldigt, väldigt bra. Jag hade liksom inget problem alls egentligen, förutom att jag gjorde en dum sak, det var att jag vaknade. Man får liksom vakna på natten och ta medicin dagen efter. Och jag gjorde det misstaget att jag inte gjorde det. Utan jag... Gud vad du kommer på. Utan jag vaknade liksom utan. Och då vet jag att jag nästan började gråta. Och det var typ dag 3 tror jag. För att det gjorde så jäkla... Nej men det gör liksom inte ont, det är fel. Men det är speciell känsla liksom. Så det var egentligen... Det, jag mådde väldigt bra, jag kunde aktivera så att typ 6-7 dagar så var jag i stallet och kunde mocka lite lätt och sopa. Eller jag var liksom bara där, jag red inte eller så. Efter andra veckan, 2,5 vecka kanske, så satt jag på några hästar och red ut Molab. Och det funkar väldigt bra, det som är bara det att du är väldigt svag i det här partiet. Men jag var liksom jättenöjd, det var liksom inget som var jobbigt eller svårt. Utan det var liksom, jag mådde ganska bra. Alltså jag hade liksom inte ont och det var smidigt och jag blev väldigt nöjd. Och det man ska veta är att när du de första månaderna kan jag säga. Nu har jag haft mina lite mer än ett år och då, så nu är jag svinnöjd. Men i början så är den väldigt så klumpiga och väldigt stora och står rätt ut och alltså så. Så då är det lite så här, ja. Men det var spännande faktiskt. Att gå igenom. Och jag tycker att om du vill göra det, så gör det. Det var liksom min historia och det var så det gick till. Och jag tycker liksom inte att man ska skambelägga någonting som du vill ändra på.
Men om du inte vill ändra på någonting så ska du rocka det och vara fett nöjd. Och man ska tänka på att folk, man ska inte tänka på att jag gör detta för en kille eller för att killar ska tycka att det är mer nice. Så att jag har inte märkt någon skillnad. Min kille har inte förändrat sig på något annat sätt än när jag träffade honom. Om jag går i underkläder eller bikini så är det nog bara för mig själv. Att skönhet kommer liksom, det kommer inifrån, det kommer inte utifrån. Och det är verkligen jag så ärlig med att säga, att man kanske tänker att det är, man kommer få mer uppmärksamhet eller så, men det är verkligen inte så. Det är ren bullshit. Jag har fått lika mycket uppmärksamhet när jag hade små bröst och jag liksom, och nu är det väl detsamma som när jag hade små bröst. Så det är liksom, det är inte det det hänger på, utan skönhet kommer inifrån. Så må bra och vara nöjd med dig själv, men om du vill ändra någonting så ska man liksom inte backa för det heller. Puss och kram!